Varför har du inte sagt något då? Jag ville ta bort det. Okej, jag ville det, men det är inte så jävla lätt. Du tar det som att det är lika lätt som att handla mat eller någonting. Och det var precis samma sak sist. Jag var skitorolig förra gången. Du följde inte ens med mig till sjukhuset. Nej, men hur skulle jag kunna veta att du ville att jag skulle följa med? Då får du ju säga någonting. Du får ju berätta det. Kände som att du inte ville det.